Hjärtligt välkomna! Ett nytt avsnitt. Det här är dedikerat åt hälsovårdssektorn. Vi ska ta och kika på varför den är intressant ur ett investeringsperspektiv. Och framförallt att den inte är så cyklisk, om det nu är lite oroligt på börsen. Men Till min hjälp har jag Benedikte Backe från DNB Fonder. Välkommen! Tack. Du är norska, så vi ska försöka hålla det här på lite skandinaviska. Men det kommer inte vara några konstigheter. jag vill få ut så mycket kunskap och information av dig. Du förvaltar hälsovårdssektorfonden på global basis. så Du har en bra utblick över marknaden. Och som första fråga tänker jag att hälsovårdssektorn går starkt. I år, 2018, har den gått väldigt bra, framför allt senaste kvartalet. Mm. Vad är det som driver på det här? Vad är det som gör att det går bra på hälsovårdssektorssidan? Hälsoindustrin generellt gör det bättre än bredbandsmarknaden och det har det gjort de senaste 50 åren. Så det är en sektor som generellt gör det starkt. Det är en av de sektorerna med högst avkastning på investerat kapital och en av de sektorerna med högst växt. Ja. Och nu har vi ju sett med mer oroliga tider. Så ser man lite mer rotation också mot hälsa. Ja, ofta tänker investerarna att det är mer inte tryggare, men du har ju någonstans en pågående efterfrågan. Mediciner, vaccination, sjukvård... Det är sånt vi måste få mm. oavsett om det är hög eller lågkonjunktur. Det är ja. det många investerare nu då kanske tänker. Ja, det är riktigt alltså, det är en kontinuerlig efterfrågan efter nya läkemedel, nya diagnostiska metoder. Du har behov för sjukhusinläggningar och det är oavhängigt av ekonomiska konjunkturer. Och det är ju därför denna Sektorn gör det bra, oberoende av marknaden generellt. Ja. Och du säger att på lång sikt senaste 50 åren, mm. så har det gett en bättre avkastning än breda marknaden. Ja. Vad, vilka är de långsiktiga trenderna? Jag tänker så här, Ökad livslängd, är det sånt som bidrar sånt till sektorn? Ja, det är det. Vi, vi blir äldre, vi lever längre och vi lever längre med sjukdom. Det gör något med pressen på tjänster. Det är ett enormt behov för att har nog kapacitet på sjukhusinläggelser på och det är behov för att få mer effektiva hälsotjänster. Ja. Digitaliseringen, den typen av liksom teknologisk framgång, hjälper det? någonting? Altså, det är digitalisering i allt nu, och det, och det är, kommer också i den industrin. industrin. Eh, Något man har haft mycket fokus på är för exempel populationshälsa. Man brukar eh, data till att se på stora patientgrupper Uh, vad slags sjukdom de har fått, vad slags mediciner de har fått, hur prognosen och sånt så sätt kunna använda de data man får till att förebygga sjukdom. Det är ju en av grunderna till att vi har haft screeningprogram för, för bröstkreft och livmoderhalskraft. Ja. Ja, just det, de har ju kunnat underlättas och förebyggas. Mm. Och jag tänker att också så här, den teknologiska framgången går fort är att utvinna nya vaccinationer och mediciner? Ja, absolut. Och det, det ser man nu aktivt att läkemedelsföretagen benytter denna här teknologin till att kunna göra mer effektiva kliniska studier och mer kostnadseffektiva kliniska studier som kortar ner utvecklingsloppet. Inledningsvis så sa du ju också att det är en av de branscherna som har haft högst avkastning på investerat kapital. Ja. Vad, vad är det som möjliggör det där? Eh, Något av det som kännetecknar hälsoindustrin är ju att det är en väldigt regulerad bransch. Det är godkännande som ska till, både i FDA i USA och europeiska läkemedelsmyndigheter i Europa mm. som godkänner läkemedlen och produkterna för att de ska vara i bruk för patienterna. Mm. Och det gör ju också att man man har stora ingångsbarriärer för andra. till att komma. Det kostar att utveckla, men då har du också möjligheten till att få en marknadsexklusivitet och en premiumpris. Ja, för kan man ta lite högre pris, ja. Ja, ja men det är klart. Ja. Uh, högt reglerad bransch, inte det är en liten farhåga om man nu som investerare vill kolla på den här branschen? Det är väl en av de riskerna man behöver känna till då, tänker jag. Eller hur, hur hanterar ni det just den här överhängande risken med regleringar? Ja, så det är en reglerad bransch, men det, det gör också att... Uh... Det är en väldigt positiv ting, för att när du har fått godkänt ett läkemedel och till exempel fått en status som ett läkemedel för sällsynta sjö sjukdomar så vill du också ha och då gör Det också att det tar längre tid för andra att komma till marknaden. Så Det gör att de får solida positioner och exklusivitet. De som redan är vinnarna och har fått sin marknadsposition mm. behåller den? Ja, Jag den kan behålla den. Mm. Ja. Ja. Men det måste ju ändå komma in lite nytt tänkt, lite innovation emellanåt. Men då blir de ofta uppköpta av de lite större jättarna. Ja, det är också en viktig del av det med hälsoindustrin, innovation. Mm. Alltså, de stora sällskapen brukar mellan 12–20 och procent av intäkterna deras på att utveckla nya läkemedel och nya produkter. Och, och Några grunden till det är att det är hela tiden är fokus på att ha de nya och bästa produkterna för att kunna ha goda marknadspositioner. Mm. Jag tänker bara lite så här av nyfikenhet, hur marknaden ser ut. USA, mm. det är en ganska drivande marknad. Det är där många av läkemedels och hälsovårdssektorbolagen finns. Mm. Men har vi även här i Europa och hemmamarknaderna? Finns det en god sektor för det eller är det amerikanska bolag som dominerar? Ja, så, eh, USA är ju det största marknaden. Ja. Eh, men det som man ser väldigt tydligt, för exempel här i Norden, är att det är många eh, små eh, biotech som växer upp som blir uppköpskandidater för stora amerikanska sällskaper och också mm. europeiska sällskaper. Ett exempel här för exempel i Sverige är ju Wilson som blev köpt av och nyligen. Ja. Så det är en mått att för de stora sällskapen och fyller på sin pipeline med att de köper mindre ja, just det. Ja. Så där finns det en avkastningspotential ja. i form av uppköpsmöjligheter. Mm. Men, eh, när du förvaltar er globala fond, eh, mm. vad är det för typ av bolag du letar efter? Alltså, jag är en del av ett investeringsteam. På. Vi är tre stycken som jobbar tillsammans. Och, och det vi ser efter är solida, lönsamma sällskaper som har goda positioner men som också har en robust pipeline till att fylla framtidig avkastning. Mm. Okay. Så de är redan stora stabila, ja. med bra fundamentala värden ja. i kombination med tillväxtpotential. Ja. ja, och vi investerar inte i sällskap med binära utfall. Ah, Okej, okay. ja. inte där det liksom bär eller brister på den här Nej. nya. Ah. Och Det är ju en av grunderna till att vi har haft så pass god avkastning. Ja. Mm. För det, jag tänker... Den kan ju locka en del mm. som investerare för den här sektorn. Möjligheten till att det här läkemedlet godkänns. Mm. Men det är en stor risk med de här binära utfallen. Mm. Bra, om man ska försöka summera det då. Så är det en sektor med väldigt hög avkastning på investerat kapital det är ju ofta bolag som är hårt reglerade men har du den där positionen så har du en möjlighet att kunna prissätta lite högre och därmed tjäna lite mer. Men det är också en risk med regulationen. Det är därför ni då specifikt kollar på de mer stabila bolagen som har redan jobbat in den här marknadspositionen och har en långsiktig god trend. Och Befolkningstillväxten och framförallt den äldre äldre det tycks ju bara fortsätta. Och Vi har, kommer att ha nya sjukdomar och besvär som vi måste behandla. Mm. Det är väl en ganska bra summering? tänker jag. Jo, och så tänker jag att det är alltid är om att ha nya och bättre läkemedel och nya och bättre diagnostiska metoder så att man kan förebygga eh, sjukdomar tid. Mm. Ja, och där kommer man också ha en inntjening. ja Benedikte, stort tack för att du kunde komma hit och bidra med lite kunskap och information om hälsovårdssektorn. Jag hoppas till dig som tittare nu att du känner dig lite mer beläst på sektorn och framförallt kanske känner dig lite mer intresserad av den. Sen så är det som alltid. Fortsätt läs på innan man investerar och försök skaffa dig så mycket kunskap som möjligt. Är du nyfiken på fonden som Benedikte är med och förvaltar så har vi givetvis länkar i förklaringen här nedan. Med det tror jag att vi tar och tackar för oss och tackar för att du har tittat så ses vi som vanligt i nästa klipp.